trending. Det var April Rain som startade den här hashtaggen för 4 år sedan. After Some Light, för att få igång det. Det är alltså 3:e gången som en svart kvinna som inte nominerar sig vinner. Och så var det i fem. Kan det vara någon i Venedig har varit bandit under flera år. Masken var strikt för 179, en central del av Venedigs självbild och självbild. I år som helst framgående ängeln, dels en krigsängel drabbad av sjukdomen Crohns syndrom som symbol för uthållighet i kamp mot åtgång. Karnevalen slutar 5 mars. Vietnam. Men vad fan gör det Trump? Fast redan i helgen var en person av Thank you.